Min resa till det här kontoret har väl väldigt mycket varit sådan att när jag kommer hit en arbetsdag så har jag oftast en planering som ligger till bakgrund hur jag ska utforma min dag. Att jobba aktivitetsbaserat innebär egentligen att det finns många olika arbetsstationer på arbetsplatsen. Så man kan välja lite från dag till dag vilka arbetsuppgifter man har, hur man arbetar. Om man vill sitta enskilt i ett tyst rum och jobba för sig själv. Eller om man vill nyttja en större grupparbetsplats eller hur man vill arbeta. Lokalerna i sig blir ju icke-hierarkiska. Du har inte chefen, jag är vd, jag sitter inte i ett vd-rum liksom på hörna med bästa utsikt. Utan vi sitter alla tillsammans. Så att det främjar ju en icke-hierarkiskt arbetssätt. Och det främjar också informationsutbyte. Du kan lätt sätta dig där du vill för att komma åt den information som du behöver. Jag var lite orolig när jag fick reda på att vi skulle flytta till en aktivitetsbaserad arbetsmiljö. Anledningen till det var att jag trivs rätt så bra att sitta själv och tyst och lugn och ro. Så det tog en liten stund innan jag hade vant mig vid det här arbetssättet. Men nu trivs jag jättebra och jag skulle absolut inte vilja flytta tillbaka. I samband med att vi planerade att flytta hit så blev vi ganska involverade i själva hyresgästanpassningen. Och då fick vi möjligheter att se hur vi skulle sitta här och tycka till om våra behov och liksom om det var något särskilt vi ville skulle finnas på vår hemmazon. Jag var nyfiken på, ska det här verkligen fungera dag ett? Kommer mina förhoppningar infrias? Kommer jag ha möjlighet att ändra mig så pass mycket? I alla förändringsprocesser tror jag att det finns olika grupperingar. Vissa som är ju snabbt förändringsbara och tackar ja och är positiva till allt. Och några är mer skeptiska och det tycker jag är den naturliga delen av en förändringsprocess egentligen. Och genom de workshops och information och kommunikation som har varit så får man ju liksom fånga in människorna. Man kommer till en arbetsplats som är ren och fräsch och man har inte gårdagens kaos kvar på arbetsplatsen utan den är undanplockad. Man börjar på nytt. Och det krävdes lite tid. Det är liksom en vanlig sak att man hittar de rutinerna också. Att städa upp efter sig och liksom avsluta dagen. Men jag tycker det är en positiv grej. Det är skönt att avsluta dagen och börja på en ny dag. Man måste få chansen att göra det i sin egen takt. Man måste hitta sitt sätt att göra den här förflyttningen till ett mer modernt arbetssätt. Den största skillnaden att jobba i ett aktivitetsbaserat kontor jämfört med ett traditionellt kontor är att man blir mer kreativ. Det finns mer kreativa miljöer att använda sig av och man kan jobba lättare i sina projektgrupper. Och jag tycker det blir en större öppenhet mellan de olika, ska man säga, funktionerna i företaget. Vi jobbar tätare tillsammans och lär känna varandra bättre. Det blir kortare vägar att komma och fråga om hjälp och ja, det blir ett mer harmoniskt och familjärt klimat på arbetsplatsen. Det känns som att vi sitter på ett kontor nu. När vi satt på Drottningtorget så kändes det som att det var ett kontor på varje plan. Det såg olika ut på de olika planen också och det kanske fanns lite olika mentaliteter på de olika planen, beroende på vad det var för verksamheter, supportfunktioner och enheter. Vi diskuterar i teamet, vi lite mer erfarna medarbetare, att ska vi flytta tillbaka? Var det bättre där vi satt för? Kan vi få samma miljö där vi satt för? Nej, detta har blivit så otroligt bra. Så jag skulle vilja säga att det är ingen som vill flytta tillbaka till vår gamla öppna kontorslösning. Utan det här att vi kan byta och flytta runt är så otroligt bra.